Välkomna tillbaka. Idag är ju den 17 maj, vårt kära grannland Norges nationaldag, och därför viftar vi lite extra med flaggorna. Dagen till ära. Verkligen, men precis som förra året så blir det ju inte riktigt som vanligt inget stort firande på gator och torg i Norge, detta på grund av pandemin förstås. Vi tänkte nu titta till tvillingarna Ola och Pontus Berglund som finns med oss från gränsen. Ola bor då i Halden i Norge och Pontus i Strömstad på svenska sidan. God morgon båda två, grattis denna 17 maj. Tack så mycket. Tack detsamma. Ja men grattis, berätta, hur brukar ni fira 17 maj? Vi firar ju mest 17 maj här i Norge då, kanske jag ska säga någonting om det. Det är alltså att vi hade ju, Norge levde ju under ockupation i 300 år med danskarna. Så var det union med Sverige och så blev det tysk ockupation i 5 år. Så jag tycker det är väldigt förståeligt att norrmännen tycker om att vifta med sin fina flagga en gång om året. Absolut, det är klart att ni ska göra det. Men det är ju speciella tider nu. Hur kommer det bli det här året då? Ja, det är väldigt konstigt för att man kan ju inte träffas längre. Och då är ju vitsen med hela 17 maj på ett sätt borta. Det blir digitalt. Ett digitalt 17 maj i år. Och precis, och det är ju såklart inte alls samma sak. Men vi hoppas ju att det där snart ska bli bättre på det där. Pontus, du som bor i Strömstad, vi vet ju att gränshandeln har ju minskat rejält. 2/3 ner på grund av den stängda gränsen. Saknar ni norrmännen där i Strömstad? Ja, det har ju blivit helt öde överallt. Man ser inte människor. Det är tomt överallt. Var i Nordby och titta. Det här är uppe. Ja, man fick leta efter människor. Vi ska säga att ditt ljud hackar lite där, men vi hoppas att tittarna hör ordentligt. Men Ola, berätta, vad ni käkar lite speciellt denna dag, va? Visst är det så? Ja, det är det. Det är ju speciellt barnens dag det här på ett sätt. Och de får ju då varmkorv och de får glass. Och det gör man ju på stan då vanligtvis. Mm. Så vi snackar ju då om normala förhållanden. Och då sker det en massa ting på stan också med fest och upptåg och man kan gå i kyrkan och det är tal och det är stora folkmöten på alla torg i Norge. Man går i tåg. Och det är från tidigt på morgonen 7 så har de, då är det gymnasieungdomens ledare som håller tal till folket och till kungen i varje norsk stad. Och allt detta får väl bli digitalt även i år då helt enkelt, Ola. Det är digitalt, ja. Pontus och Ola, ni skärmade ju liksom hela landet när ni visar upp ert sätt att träffas. Att ni är tvillingar framgår ju bara med att titta på er. Och ni får ju träffas på varsin sida bron helt enkelt. Hur har det gått till? Är det mig du frågar? Ja, vi kan väl ta Pontus nu. Det var länge sedan vi hörde dig. Ja. Det kanske är det är rundgång här. Så. På något sätt. Ola, du får ta det. Berätta. Ja. Jo, det har fungerat väldigt bra för vår del, för vi får ju se varandra åtminstone. Vi bor så pass nära gränsen. Det är värre med de som kanske har många, många mil emellan. De kan ju inte göra så här. Så vi har ju den fördelen att vi sitter 1 meter från gränsen, bägge två. Och det har fungerat alldeles utmärkt under det här året. Så vi kommer att fortsätta med det ända tills den dagen det blir full frihet att gå över in i varandras länder igen. Ja. Och kanske till och med en stund till efteråt. Ja, men till och med det. Tusen tack för att vi fick säga hej till er denna 17 maj. Vi önskar er en jättefin dag trots att det är speciella tider. Grattis och ha det så gott nu. Grattis. Hej då.